Kommer du ihåg vad vi heter nu allihop? Jo, det brukar vara varje år. Nu har det varit uppehåll 2 år tack vare pandemin. Men annars så har det sagt varit hyggliga och bjuda DC-laget, gamla DC-spelare, på lunch under just den här tävlingsperioden som är. Så att nu har vi fått ihop en del, tyvärr har gått bort, som typ Mats Hasselqvist och Birger Folke har ju gått bort under tiden. Men här har du Uffe Smittas, Thomas Hallberg. Du kommer ihåg vad vi heter? Ja. Nu sa du Roffe Norberg. Vi vann första gången Aktuell som dubbelspelare, men Ove tog hans plats. 1975. Tur det. Rebbe spelade inte dubbel här, det var den här stora killen, din kompis. Vad heter han? Vladimir Sednik. Han var ju 2 meter lång, servade som en häst. Men var nervös. Han började inledningsgamet med att serva. Då tror jag 3 dubbelfel där. Ja, och så bröt ni. Och så vann ni det sättet direkt. Ja, det är mycket vi kan prata om. Ove, om du ska plocka ett minne då? Under Davis Cup-åren. Vad plockar du på den? Det var finalen. Fast det var inte här på Sark, det var på Kungliga. På Centergården på Kungliga. Det var ju märkligaste, roligaste det året. En märklig match var ju mot Chile också. Ja, och där spelade du Ove fantastiskt bra i dubbel. Hörs det ordentligt här nu? Jag hoppas det. Jag kommer ihåg de här matcherna mycket bättre än Ove. Han kommer inte ihåg något. Men där var han spelade väldigt bra. Det var inte en människa som såg det. Det var 1200 poliser. 1200 poliser. Det finns inget. Det är det gamla gänget. Det var 1960, va? 50-talet, 60-talet. Ja. Vad är det tidigaste minnet, om vi säger så? Tidigaste? Ja. Det är när jag föddes. Ja. Vi spelar en landskamp här. Han har ju vunnit dubbel i Wimbledon. Ja, du berättade när han fick en transistorradio i pris en gång. Ja, just det. Det kan vara så roligt. Jag vann en ganska stor tävling i Tyskland, första priset var en brödrost. Ja. Hade jag sålt brödrosten så kunde jag bli diskad utav Riksidrottsförbundet. Ja, precis. Så var det då. Fick du brödrost? Nej, jag fick alltid gökur i Tyskland. Var det 1948 nu han... Dubben där, hur är det? 38. Det var faktiskt 58, för de höll båsen länge. Vi åkte ju bås då tillbaka. Jajamän. Det var junior Wimbledon då, frågade mot Arilja. Och fruarna, de såg ju inte matchen. Ja, de var ju tvungna att köra ner bilarna. Var från Mexiko? Nej, Spanien. Arilja har 2 bröder. Det känns som ni har en hel del att prata om. Vem är det som pratar mest här, egentligen? Ja, jag tror det är inte oss. De kommer senare. De kommer senare. Nej, men vi har allihopa lika minnen som... Ja. Så det blir mundigare utav oss allihopa. Ja. Det var ju kul. Det var ju trevligt. Ja. Det var ju jävla trevligt. Tjena! Det var länge sedan. Vad bra sak också. Hej Thomas! Gamla legender. Hej! Jag heter Tenny Svensson. Och jag var med på 70-talet några gånger där. Vilka spelade du med då? Det var första året var Håkan Saar, Ove och Hasse Nerell. Det var 71. 72 var jag med också. Och då var det Ove, Kjell Johansson och Björn när han debuterade. På centerkorten. Hur minns du det? Och så när vi singlade så här så skulle vi börja. Man var bara imponerad av att han slog Arne Perron i den där matchen. När han låg under med 2-0 och sen vände på alltihopa. Så han var inte så gammal då heller. Men nu efteråt så förstår man att han hade vissa kvalifikationer. Och sen var jag med en gång till 78. Och då var det Björn, Ove, Kjell och jag. Och det var väl det året som... Då vann vi några matcher. Och jag fick spela några matcher också. Så. Eller jag fick hoppa in när matcherna var klara. Han slog Staffan. Han slog aldrig. Han har aldrig hållit en klubb av en kurs.